Skåpsbil. Då håller vi på att fixa rören. Men har du varit in på sjukan? Nej, jag skiter i det. Har du lagt om det? Ja, vad är det där? Det är John. Nej. Jo. Nej, vad är det? Det här är renöron och det där är björn någonting. Ja. Men vadå? Hur shit gör det? Nej, alltså, jag tänkte snacka med Mauri lite senare. Ja, han är inne på rummet. Men var kan Mauri som det där? Hallå? Tjena. Vad har du kryckor på dig? Med dig? Jag blev påkörd förut. Alltså? Av en sån där rörbil. Vadå för rörbil? Jag vet inte, sån här jävla avloppsskit. En avloppsbil? Skit. Ja, det här är tråkigt med dina ben. Men jag hörde något jättekonstigt i skogen förut. Annat. Hörde du något konstigt i skogen? Ska vi kolla vad det var? Absolut. Varför Jonathan? Det var inte du som hade brutit bede. Lätt lurad. Du hade alls gjort. Vad är det här? Jag blev påkörd av en bil. Samma bil som jag blev påkörd av. Fast jag blev det två gånger. Ja visst. Vi tänkte gå ut och undersöka ett mysteriskt ljud. Vadå för ljud? Spökligt ljud. Ett spökligt ljud? Vart då? I skogen? I skogen? Där borta. Men vad fan, det är ju Deppaberget. Har ni inte hört vad som har hänt där nyligen? Nej. Fan, Rickard var ju där och joggade här någon dag med vad heter hon? Isabel. Var han där och joggade med Isabel? Ja, sen dess har inte Isabel syns till. Ja. Ska ni verkligen gå dit? Ja. Vad fan, det var väl inte... Jag tror bara var någon dag han var iväg sen. Ja, men jag tror han skulle springa lite före och så såg de bara två röda ögon. Nej. Oj. Var det inte så? Ja. Det var ingen ko då? Med röda ögon, mm. Och inte som skriker så. För att det här var ju ingen mur, utan det var verkligen ett rum. Jag hörde också. Jag låg på rum bara. Var det det ljudet du hörde? Nej, det var ingen ko-ljud. Vad var det för ljud du hörde? Sånt där röda ögon-ljud. Vi borde fråga han Bayern Martin om hjälp. Jag tycker också verkligen att vi borde göra det. Det här klarar vi inte utan hans expertis. Ja, nej, han är... Nej, men det är ju så. Det klarar oss inte. Han vet verkligen hur man slår ihjäl en borgare. Ja, han kan allt. Knytnäverna också. Men det är bra att du får börja med här, för ni är så oerfarna. Vad har du för erfarenheter inom slagsmål? Ja, har en del inom den kreativa vänsterrörelsen. Oj, så du kan lära oss allt du har lärt dig? På en minut? En minut, jag har en del. Ja, men om ni får se. Jag tror min är upp och ner. Det är bra, grabbar. Ja, då har ni lärt er det mesta. För att fånga en borgare måste man tänka som en borgare. Ja, tack så mycket. Fysiska jävlar. Därför lyssna här och läsa en svit. Får jag bara en sak att säga. Väx upp någon gång era grid. Men Isabel, vart tror du att hon är? Hon har fått det i två dagar ändå. Alltså, du är fan alltså. Tänk vad mycket cred vi kan få om vi liksom räddar henne. Hon kanske blir kär i oss också. Oj, men vi är två stycken. Men det funkar. Ja, jo. I Iran kan en man ha fyra fruar. Oj, men då kan vi också flytta dit. Vill du ha en cig? Nej, jag kanske inte. Jag tror att vi borde fortsätta nu. Du tycker det? Tycker jag verkligen. Nu när vi kommer så här långt, fått allt
träning och så. Men det är en fantastisk ek. Alltså Gustav Vasa var inte ens född när den var född. Jaha, och? Det är vår landsfader. Gustav Vasa alltså. Jag tycker den här är ganska överskattad, för att vara ärlig. Varför tycker du det? Det är ett jävla träd. Vad fan? Är du här? Vem är du? Hej. Hej. Hallå. Hallå. Vill ni ha kontakt med mig? Ja. Vad menar du med det? Mår du bra eller? Har du sett Isabel? Ja, hon gick dit. Hon var där borta, sa du. För en kvart sen. Då borde vi gå dit nu och hitta henne. Det gör jag verkligen. Tack för din hjälp. Ja, tack. Du var väldigt hjälpsam. Det var kul att träffa er. Visst är det en fin ek, förresten. Ganska överskattad, eller? Bra, då går vi åt det hållet. Ja, då går vi åt det hållet han pekar på vart du nu var. Jag glömt bort det. Jag brukar alltid glömma bort vad de pekar mot det när man söker. När man frågar efter beskrivningar. Jag minns allt sånt. Jag har fotografiskt minne faktiskt. Ja. Tror du hon skolkar? Inte hennes stil. Tror du han verkligen gav oss rätt information? Det kan vet du vem det är? Har du träffat honom någon gång? Nej. Jag glömde säga, ibland är han uppe på eken. Ibland bakom det olika. Skulle inte du gå hem? Jo, men jag lyckats höra lite vad ni pratar om. Ja. Ja, men du kan nog gå hem igen. Ja. Tack för din hjälp. Hon kan vara uppe på eken. Hon kan. Jag kan också vara uppe på eken faktiskt. Oj, en mygga som bet av mig. Det börjar bli fan seriöst nu. Tycker du ska ringa polisen? Ja, har du en mobil? Nej, men du har. Hur visste du det? Jag har sån koll. Jag har fotografiskt minne, sa jag förut. Så här. Här gick det ju förra natten. Alltså. Ja. Så här hände. Hallå? Hallå? Vi har monsterljud. Vad kan det vara? Monster? Vad är det? Det finns inga monster. Vad säger du? Har du hört om det? Om vad? Du får ta det. Nej. Hallå? Har du inte hört talas om ett monster? Vi behöver din assistans. Nej, jag fattar ingenting. Kan inte du prata med dem nu? Snälla. Jag har pratat med dem tidigare, det går inte. Säg att vi är vid eken. Vi är vid eken. På Biskopsane. Akut. Akut. De pratar om något monster. Det är en pundare här också. Det är en pundare här. Men han var lite hjälpsam. Han har hjärnsvamp, hjärnsläpp. Ja, men om ni kommer in till kontoret så kan vi ta det då. För det här funkar inte att prata om det över telefon. Fan, namn också på. Men vad vill de? Men vi ska fånga något monster. De tror att vi är Ghostbusters eller någonting. Jaha. Det är ett fint skjul i alla fall. Men Isabel är inte här. Nej, det är hon inte. Och monsterljudet är inte här heller. Nej. Det är lite av ett problem. Ja, för hur ska vi döda det monstret då? Jag vet inte. Vi har ju bara pinnar. Mm. Men det monstret måste ju dyka upp på något vis. Eller ska vi jaga det? Jag vill jaga monstret. Okej. Okay. Men vi är säkert på att det är ett monster då? Ja. Ingen vampyr. Inte det samma sak. Vad fan är det där? Va? Vad är det? Vad jävlar! Dör! Jävla monster! Där är ett jävla monster! Dör! Är död? Nej, han död. Vad fan? Det är ju pundan. Vad fan gör han då? Det är pundan ju! Vad har du gjort? Vad har du gjort? Vad har du gjort? Det var du som började. Det var inte alls. Herregud. Jävlar min Jesus, jävlar min Jesus. Den håller inte. Du, alltså jag tror vi måste sticka här. Alltså, fan alltså. Det är alltid inget fel, på sätt och vis. Alltså, vad säger du? Han är ju död. Det är inget att skratta åt, fan. Det är bäst vi sticker. Ja. Säg aldrig det här till någon. Jag vet inte, alltså vi borde vara... Oj! Isabel, vad gör du här? Har ni hört vad som har hänt? Vad har hänt? Alltså, de har hittat rektors son i ihjälklubbad i skogen. Oj. Va? Vadå? En kvart. John, vad fan har du gjort? Varför har du lurat oss om att det finns ett monster i skogen? Och rikta på mig Isabelle också.
Fick ni för kryckorna, snorungar?